Eller som Englands premiärminister Lord Salisbury uttryckte saken i sitt berömda tal i Albert Hall den 4 maj 1898. Man kan grovt dela in världen i nationer, i de levande och de döende. Det var ett bildspråk som kom verkligheten skrämmande nära. De svaga staterna blir allt svagare och de starkare starkare, fortsatte Salisbury. Det låg i sakens natur att de levande nationerna gradvis tillskansar sig det döendes territorium. Jag är tämligen säker på att den nioåriga Adolf Hitler inte satt med i Albert Hall när Lord Salisbury talade. Det behövde han inte. Han visste det redan. Den luft han och alla andra västerländska människor i hans barndom andades var genomträngd av övertygelsen att imperialismen är en biologisk nödvändig process som enligt naturens lagar leder till de lägre rasernas ofrånkomliga förintelse. Det var en övertygelse som redan kostat miljoner människor livet innan Hitler gav dem sin högst personliga tillämpning. Den här boken är utgiven 1992 och heter Utrota varenda jävel. Författaren, det är Sven Lindqvist som nyligen gick bort. Konstnärer undersöker, konstnärer berättar, konstnärer provocerar. Konstnärer går sin egen väg och bjuder andra att följa med till plats i minnet eller i försöket att göra världen mer begriplig. Och här står vi idag och ska öppna en utställning som heter Släkten och slavarna. I samband med den så åkte jag till Accra och Ghanas guldkust där det idag finns också ett problematiskt minnesmonument som heter Cape Coast Castle och som ni återfinner i den här utställningen. Det är då ett slavfort där oerhört många människor har fått sätta livet till och gjort den här resan över Atlanten som slavar. Carl-Johan De Geer har gjort en modig utställning. Jag har gjort en hel källkritik av ditt arbete och du har gjort det är en fantastisk gärning du har gjort. Allting stämmer i berättelserna och samtidigt är det en oerhört personlig, fantasirik och kraftfull utställning. Jag är jättestolt över att den öppnar här idag och att den ska vidare till Kalmar. Där vi säkert kommer att se en hel del aktiveringar kring den här utställningen. Så nu lämnar jag ordet till dig. Jag hälsar dig välkommen och återigen tack för den här utställningen. När jag var yngre så var han min idol kan man säga. Jag har varit väldigt inspirerad av hans böcker. Men jag har inte tänkt på honom just när jag gjort den här utställningen. Utan den beror på att en dag när jag besökte en mataffär på Hornsgatan i Stockholm. Så kom det fram en reslig svart man till mig och sa: vet du att din förfader ägde en slavstation i Ghana? Du ska inte vara ledsen, det är inte ditt fel. Och detta var en före detta diskjockey i Stockholm som kallade sig Sidney. The hardworking sauna preacher man som en gång i tiden hade legat i svår strid med Svenska musikerförbundet, för musiker ansåg på 70-talet att diskotek hotade musikers arbete. Och han drev flera stycken klubbar och diskotek som åkte runt i Rolls-Royce. Men han var ju historiskt intresserad och vi stod och pratade om det här med slaveri. Jag blev väldigt chockad av detta. Jag skrev lite om det i en bok som jag gav ut 2008 som heter Jakten mot nollpunkten. Men sen inträffade något ännu konstigare. Och det var att jag blev kontaktad av en advokat som arbetade åt en brasiliansk man som hade varit politisk flykting i Sverige på 70- och 80-talet. På flykt från den brasilianska militärdiktaturen. Och när han skulle återvända till Brasilien så var han tvungen att återta sin ursprungliga identitet. Han hade då levt i Sverige i 40 år med falsk personnummer och falsk identitet och hade fru och två barn i Sverige. Jag undrar hur de tog hans identitetsbyte, men i alla fall han heter Antonio Costa. Och han sa, jag träffade honom via då en advokat som sa att han ville träffa mig. Och han sa att han hade varit medveten om hela sitt liv att mitt efternamn ligger bakom hans släkts hemska öde i flera hundra år. Han
Han hade noga koll på sitt släktträd och hans förfader hade alltså blivit skickad med tåg från Afrika till Brasilien av Louis de Geer i mitten av 1600-talet. Och sen var det slaveri i Brasilien ända till 1888. Inte klokt. Då var 30%, när slaveriet avskaffades, var 30% av befolkningen i Brasilien slavar. Det är ju faktiskt fruktansvärt konstigt. Och det var ju så att slavarnas barn på 1600-talet blev också slavar, och barnbarn och i alla led. Och slavägarnas barn och barnbarn blev slavägare och ägde samma släkt i århundraden. Det är ju inte klokt faktiskt. Och han ville träffa mig, och mitt efternamn var alltså det onda i världen. Och jag blev ju helt chockad av detta, och jag tog lite bilder av honom, och de finns med här i utställningen. Och jag bestämde mig då för att jobba med det här projektet. Så det tog ganska lång tid. Jag använde mig av möbler mycket. Och det beror på att så konstnär har jag haft svårt att försörja mig hela tiden. Men jag har kunnat försörja mig ganska bra genom att jobba som scenograf. Och då har man ju möbler som material. Så jag är väldigt van att ha möbler. Tre av de möblerna är faktiskt skolbänkar, och i dem har jag placerat olika saker. Och bland annat ni porträttar på idéer genom dem. Och då tycker jag att skolbänkar är väldigt bra här, därför att det har inte undervisats i skolorna. Jag har aldrig under min skolgång fått höra något om Sveriges inlandningslaget. Så jag tycker att det är slags, jag använder skolbänkarna som en slags ironi mot skolväsendet, kan man säga. Nu råkade jag ha tre skolbänkar kvar från en filminspel. Alla möblerna som är här är faktiskt möbler som jag hade i min konstnärsateljé. Och skrivbordet som finns där borta, som jag har sågat upp ett stort hål i, och under hålet har jag lagt en bild av Antonio da Costa, slavättlingen. Och det är mitt gamla skrivbord som jag har älskat och suttit och skrivit vid, och i det låg alla mina deklarationer. Och jag har ju städat ut det lite innan jag använde det här, men det konstiga var att när jag kom hit i tisdags så sa de så här: hörru du, vi hittade den här kulan i skrivbordet. Det är alltså en vanlig kula till en pistol. Den kanske inte ska ligga där, nu vet jag inte vad jag ska ligga. Men det är väl den sista resten av mitt, det är alltså kulan kvar från en filminspelning där jag på 80-talet var scenograf på filmserier med mycket skottstrider. Det är ganska roligt tycker jag. Mina deklarationer har jag ställt fortfarande. Drabbande att få höra de här personerna beskriva den här platsen och den här delen av mänsklighetens historia som påverkar oss alla, skulle jag säga, därför att många med afrikansk bakgrund, det här är ju en del av ens, de flestas släkthistoria. Och man åker ofta tillbaka till Cape Coast Castle för att förstå en del av sitt förflutna. Så det här är en väldigt aktiv plats, det är en sån plats som då man besöker brett, men även väldigt mycket från officiellt håll. Barack Obama, Melanie Trump var där ganska nyligen. Så ja, med de orden så ska vi då förflyttar vi liksom från det världspolitiska stora frågorna, och de kan ni också då få ta del av i det pedagogiska ledarstationen här. Men nu lämnar jag ordet till Kanyoa som då har forskat i det personliga, och jag vill också poängtera hur de här frågorna, det är ju alltid så att det är mellan de mellanmänskliga små relationerna som också påverkar de stora globala frågorna. Och det tycker jag är, det kan vi verkligen, det ser vi ju i konstområdet, det är det kanske som allra tydligast, och det är därför det är så viktigt att det finns museer och konstnärer. Ja, jag har ju försökt isolera mig så mycket som möjligt och vara strängt subjektiv. Så det här är ju en subjektiv bild av kolonialiseringen, därför att jag har blivit kontaktad av personer som har berättat för mig att min släkt var inblandad i slavhandel, utan att jag, det var ju när jag var över 70, så jag hade ju aldrig hört talas om detta, aldrig
fått lära mig något i skolan om detta. Ingen i släkten har någonsin nämnt det. Och jag blev ju chockad. Men då tyckte jag också att jag kunde gå utanför den stränga identitetspolitik som har funnits och den diskussion om appropriering som har funnits i Sverige de sista åren, eftersom jag har blivit kontaktad av människor som har kastat den här frågan över mig och visserligen sagt, du ska inte vara ledsen, det är inte ditt fel. Och det är det naturligtvis inte, men det finns ändå en slags krock mellan att en vit man född av svenska föräldrar, visserligen i Kanada, men ändå berättar om svartas lidanden. Man har kunnat tveka, och i den här boken, jag har gett ut en bok om detta också, där har jag in till de skisser som jag gjorde innan jag gjorde de här verken, så ritade jag och skissade på dem. Men i boken så har jag tagit fram de skisserna och lagt till mig själv som en ambivalent person som står vid sidan av och undrar om jag gör rätt verkligen. Jag har ju försökt mig hela mitt liv som scenograf, huvudsakligen på film, och blivit van vid att ha en Volkswagen-buss full med möbler som mitt arbetsredskap och inreda och skickat hit och dit. Ja, förstår ni, jag har jobbat med möbler som uttrycksmedel fastän i, man kan säga, sammanhang som är påhittade, men ändå, det har blivit något som jag är van med. Det första jag gjorde när jag skulle bygga den utställningen var att jag sågade hål i mitt älskade skrivbord som jag har. Det innehöll att jag sist för en tid sedan alla mina gamla deklarationer och familjebilder och sådär. Och då när jag hade träffat Antonio Geraldo Costa, en brasiliansk man som sa att mitt efternamn ligger bakom hans släkts hemska öde i 240 år. Jag, inte jag, men en person med mitt efternamn är så att säga ondskan. Då har jag tänkt, detta får jag aldrig glömma, så då sågade jag upp ett hål i skrivbordet. Gjorde helt på fri hand faktiskt. Men sen vid ett tillfälle så var det så att när jag hade kommit hit, då var det en fotograf från tidningen Konstnären som skulle göra ett porträtt av mig som stod ovanför och fotograferade, så skrek hon, stanna där, stanna. Då gick bladet, sågbladet av, så det var ett litet hack här va. Man måste ju börja med att borra ett hål för att få ner sågbladet. Det sitter där. Men sen gjorde jag det här helt på frihand. Jag har inte skissat upp hur det skulle vara. Och jag har kvar biten, så att om jag vill börja använda den här skrivbordet igen så kan jag... Den är alldeles hel. Kan jag limma dit den igen. Men här sitter nu Antonio Geraldo Costa, som var en motståndsman i Brasilien under militärdiktaturen på 60-talet. Han sattes i fängelse, fick 22 års fängelse. Fritogs av sina gerillakamrater. Tre personer sköts ihjäl under hans flykt och han hamnade så småningom i Sverige där han blev en vanlig familjeman med svensk familj och pratar utmärkt svenska, har vuxna svenska barn, jobbade på statens geologiska undersökning i över 30 år och nu har han återvänt till Brasilien. Fast det var precis när det blev den nya hemska presidenten där, så nu måste han snart flytta till Sverige igen. För den nya presidenten har ju sagt att man dödade 30 000 vänsterpersoner för lite, som man borde ha gjort under militärdiktaturen. Och han är ju en av dem som nog den nya presidenten anser borde dödas, Antonio. Nu är han rätt, han är äldre än jag, han är 84 år nu. Han var 79 när jag tog den här bilden och jag var ju mycket gripen av hans öde. Han har alltså hållit reda på sin släkttavla och vet att hans förfader i mitten av 1600-talet blev skickad med tvång av Lodier från Västafrika till Brasilien. Och där det då blev en slav ett, där dessa var ju slavar, slavarnas barn blev slavar och barnbarn och i all oändlighet, det var slaveri i Brasilien ända till 1888. Och då var 30% av befolkningen slavar. Det är ju helt extremt egendomligt. Och man ser ju på bilder från Brasilien hur många svarta det är där, och det är ju slavättliga alla, för att det finns ju ingen svart ursprungsbefolkning alls där. Men jag är ju gripen av den här saken och har liksom grubblat mycket över den och så tänkt så här, mitt älskade skrivbord som jag har
tyckte var så himla fint och så jag har haft med på alla mina utställningar och i alla mina filmer i många, många år har det här skrivbordet varit med på ett eller annat vis. Och jag har, som jag sa, jag tyckte ju att när man satt på ett stol där, den stolen som är, så skavde det här precis som var för knäna, kanten där. Så då har jag gjort en extra bit här för att få det högre, för att kunna sitta bekvämt vidare. Så det här är verkligen en möbel som har för mig varit viktig. Och jag menar, den är inte förstörd än. Jag kan ta tillbaka den som funktionell plats för självdeklarationer. Visst. Men så det här var det första, ja, den första installationen? Ja, det var första handlingen. Det var en symbolisk handling som jag njöt av. Och det bullrar ju rätt mycket. Jag har en jättegammal sticksåg, den är säkert 40-50 år gammal. Otroligt bra och effektiv med en stor platta på som gör att det blir vinkelrätt. Så det är bara att börja såga och sen svänger den lagom. Man kan inte göra täta svängar, men det går inte liksom. Utan det blir en mjuk böj som jag vänder med nu. Man kan bara göra det en gång. Men sen har jag använt Antonio här en gång till. Och det här är det som jag tycker är det finaste. Det är hyggligt att jag har ju inte tagit för mig att jag vill göra fula tyger. Jag hade gjort så mycket insmittande tyger också för vackra hem. Så jag gjorde ett tyg med släktens vapen. Det finns där. Det är franska linjer i diagonala fält. Och sen gjorde jag två versioner av det där vapnet ruttnar. De här tygerna har ju ingen velat ha, de har aldrig varit till salu eller så, utan nu fick jag nytta av dem här. Och för att det ska ruttna mer så har jag sprayat väldigt starkt te. Du vet, sån här engelskt te som heter Yorkshire på här. Men i alla fall, det här kallar jag adens hemligheter. Och det här är en stol som har tillhört min mormor som var nazist, som jag har gjort en film om som man kan se här. Med hörlurar för ljudet om man vill. Mycket intressant. Jag bodde hos henne som barn i 2 år när jag var mellan 10 och 12 år. Och hon sa ju till mig att det var judarna som startade andra världskriget. Det var judarnas fel att hennes man, min morfar, tog livet av sig. Jag fick aldrig ha judiska lekkamrater som barn, sa hon. Jag gjorde ju precis tvärtom och gifte in mig i en judisk släkt som jag sen höll mig till i 30 år tid. Så att det hade ju ingen effekt här, det hon sa. Och inte på min syster heller. Det är hennes stol, det står SV inbränt med så här stora bokstäver under, och den heter Sinvall. Och jag har gjort en sorts tron åt Antonio, som ni ser. Och jag är väldigt nöjd med, jag har gjort en liten vinkel och en liten sågat och borrat lite. Ni ser att det sitter ett jävla vinkeljärn som jag tycker själv sitter väldigt ordentligt snickrat faktiskt. Men bilden här är ju intressant. Det är min mammas hem på sent 70-tal kanske. Alltså det finns ju inte längre och mamma är död sen länge. Men hon hade den här stolen. Den står där. Det är inte likadan utan det är samma stol som står där på bilden. Och den där fondtapeten, en belgisk fondtapet från sent 1800-tal som handlar om amor och psyke. Den har jag igång som tonåring spikat upp där på väggen och målat de där listerna. Allting här är ju oerhört subjektivt och personligt kan man säga, minst sagt. Och sen har jag målat dit fantomen på Stora Operan, en stillbild jag har tagit från brittiska filminstitutets tidningssajt. Det är Lon Chaney Senior, en skådespelare som var känd för sina uppoffrande maskeringar. Han gjorde också ringaren i Notre Dame och band ihop sig till en puckelrygg under smärtor. Charles Lawton gjorde också de här sakerna, de rollerna. Och han är väldigt lik min pappa som ju dock aldrig har besökt den här lägenheten, tycker jag. Och jag tycker att han tittar in här på adens hemligheter. Det här är ju en aning mystiskt. Och den verkliga här, som är lite större och på textil, finns på något som heter Riksgälden. Och där kan man inte gå in, det är ju bevakat med maskingevär, det är ju i Riksbankens hus vid Brunkebergs torg. Och när jag ville låna den till en utställning så sa de absolut nej. De ville inte någonting skulle förändras i deras lokaler någonsin. Jag tror de var rädda för att bli flyttade till Gotland eller nedlagda eller någonting. Den hängde i ett konferensrum. Jag har sett den på tv med någon politiker som intervjuade framför den där. Så
Så jag har fotograferat den och gjort en print av den, så nu har de ju den hänger där den hänger under bevakning. Men jag tycker mycket om den där enkla sammansättningen av stumfilm och mammas nådförfallna lägenhet. Mm. Vad är det för papper och dokument vi ser i bilden? Ja, det är hennes aktier. Men på dem så har jag skrivit en text ur en seriealbum med franska fantomen. Oh, c'est ett horrible courage, ma chérie, c'est fini. Le fantôme nummer 81, 1966. Ja, det, jag var som barn fransktalande, jag bodde i Belgien, min pappa jobbade i Bryssel. Så jag hade som en, ja, så jag hade var album på franska. Och ja, hela det här tycker jag är, jag tycker om det. Det är ju inte, man kan ju säga att som konstnär, det här är ju inte något man kan göra som man kan sälja på Bukowski som någon ska ta med sig hem. Eller ja, det kanske man skulle kunna och få mer berömning. Och själv tycker jag det är rätt ovanlig form av fotoram att använda undersidan av en stor fotoram. Som ni ser har målat dit några skelett där för de här slavhandlar från texten. Och det där huset är ett sött litet palats som har legat där sedan 1600-talets början. Och det står en plakett att det är Louis de Geers palats, Götgatan 16. Det ligger inne på gården, ligger det. Det finns en portik. Jag har tagit bilden genom den här portiken. Men du har haft en fantasi kring att sätta upp en helt annan plakett. Ja, jag har haft en fantasi kring att sätta upp en graverad mässingsplakett där det står detta hus är byggt med slavpengar. Men sen har jag kommit på att alldeles i närheten ligger ju hennes och Maurits och en stor mängd klädkedjor som också bygger på slavproduktion. Så jag tänkte det skulle bli så mycket skyltar över hela stan. Dessutom har vi blivit varnad för detta, för han har sagt att det skulle skada de svensk-nederländska förbindelserna. Har en journalist på Dagens Nyheter sagt till mig. Alltså, det har jag inte tagit hänsyn till. I praktiken är jag inte den som går ut med. Jag har till exempel bara en borrmaskin med sladd. Jag har ingen sån där med batteri som jag har sett är modernt nu. Som man skulle behöva för att gå ut på natten och sätta upp. Ja, i alla fall så tycker jag att det här är för mig en både skrämmande och hemtrevlig interiör liksom på sitt mystiska sätt. Mm. Och där nere har jag placerat Louis de Geer med en liten slavtransport genom det västafrikanska landskapet. Och den här har jag använt i många, många filmer som rekvisita. Det är inte en antik, men en sån här förfalskning får man ju betala flera tusen för, även det. Mm. När jag köpte den här av en förfalskningshandlare, alltså helt, det var inget kriminellt, utan det fanns en butik på Sveavägen som sålde falska kinesiska antikviteter. Helt öppet, jag menar, det var lagligt. Det är avsikten är att det ska se ut hemskt, det ska se ut lite som en, man har hittat en mina från första världskriget som kan sprängas när som helst, som har legat på botten av Östersjön. Någon gång 100 år. Ja, och när jag har haft skolvisningar i Norrköping, då har jag alltid gått omkring med den här, för liksom, det är en viss retorisk effekt på det. Den är ganska lätt. Den är gjord av hönsnät och så kallad kaschering, alltså man blandar kaskol och tygremsor. Det är så de gör dockor i mycket dockspel, det kallas kaschering. Hönsnät är ju smärtsamt, man håller på och klipper i hönsnät så får man ofta sår på händerna. Men det ger ju stabilitet, den här kan man slänga i golvet, alltså den är väldigt stark. Och den här skulle mycket väl gå ut av en gas, hela allt, skolbänken och allt. Jag har använt skolbänkar eftersom det har varit bristande undervisning om slaveriets roll i svensk historia. Så har jag tyckt att skolbänkar ger en ironisk touch åt den här utställningen, att det borde funnits undervisning. Sen att jag vågade ha tre skolbänkar stående. Men Karl-Johan, här är det ju också alltså, både skolbänk och gravsten samtidigt. Ja, det kan man säga. Ja. Det är kul. Det är skojigt att göra destruktiva dystopier. Man skrattar hela tiden. Jag har gjort mycket sånt även i andra genrer. Jag har ju
stora landskap där allting är katastrofalt förstört, som jag sen tyvärr börjar se bli sanning. Och här har jag gjort en piratflagga. Det där är släkten de Geers valspår. Någon sa kors, det står det på släkten de Geers olika grenar, vapensköldare, riddarhuset. Icke utan orsak. Och det är ju mycket kryptiskt. Men jag är mycket nöjd med att göra piratflaggan och placera in den sådär. Jag tycker det är roligt att göra små förändringar i foton som jag har gjort på alla de här fotona. Så det här skulle ju också kunna vara en fotoutställning där man visade hur man kan göra förändringar i foton. Här är en ordning av den fantastiska 1800-talsmålaren Marcus Larsson, som är en oerhört intressant svensk konstnär som massproducerade bilder, målningar av i stora format av skeppsbrinnande skeppsbrott. Det var hans specialitet. Den blev ena efter andra. Han tyckte inte om att måla människor. Det hade han en assistent som gjorde det möjligt. Det skulle stå någon människa på någon klipp. Han hade ett förråd av foton föreställande stenar som han använde på alla målningar. Och samma stenar tillbaka. Alltså sådana här stenpartier. Och här har jag tagit bort elden genom att göra den i svartvitt. Så jag har målat dit drunknande slavar efter en idé av den store Turner som har målat ett skepp omgivet av drunknande slavar efter det att det i England var en rättegång mot en sjökapten som hade slängt slavar över bord för att få ut försäkringssumman för slavar som dog av sjukdom. Gav inga försäkringspengar, men slavar som drunknade kunde man få försäkringspengar för. Då slängde man alla slavarna, både sjuka och friska, rätt ner i sjön, och blev sedan åtalad och frikänd. Där domaren, och jag har i min bok finns hela domen citerad, att domaren skrev att det är inte värre att kasta slavar över borden än att kasta vedträn. Det var en uppfattning. Det var övergången mellan 1700-tal och 1800-tal i England. Jag har gjort ett litet hav här som jag tycker själv. Det är min nu 29-årig sons små sparkbyxor när han var två som hade som målartrasor i ateljén. Så jag klippte bort muddarna för de passade inte in i havet. Och sen är det. Och jag har Marcus Larsson, jag är väldigt fascinerad av hela hans liv. Han började med att vara ett ungt geni. Han blev medlem i alla Europas konstakademier. Han målade inför publik vid midnatt. Ska målningen vara färdig? Då ska vi skåla i champagne. Alla ska ha frack. Förstår du? Det var storslaget. Sen gick det åt helvete. Hans ateljé i Småland brann upp. Han var känd för att köra fyrspann genom byn och inte bry sig om det stod folk i vägen. Han var i rasande fart. Han blev allt mer alkoholiserad. Slutade som utfattig konstnär i London som försökte sälja små målningar i gathörnen för några pens, och sen dog han i lungsjukdom. Det är typiskt för sen 1800-talet, inte minst i London. Men så hans liv var ju en blandning av överdålig hållning och misär. Han hade bara köpt mangofrukter, 20 stycken ungefär, i en korg. Sidney är inte i livet längre. Han var sen med i något som heter Vem kan slå en pensionär? Som en spänstig pensionär som skulle läxa upp feta 30-åringar. Det är ganska kul. Han var en ståtlig, lång man. Och gick bara fram till mig och direkt och visste han mitt efternamn tydligen. Och sen stod och pratade jättelänge. Han var mycket historisk kunnig. Och det är hans ande som liksom rör sig här nu. Det är möjligen hans ande direkt. Ja. Och så har vi slavfortet igen. Ja, så har jag gjort slavfortet i några olika. Istället för att bygga en modell så har jag använt den här foten. Jag tycker jag har en sorts tredimensionell kraft på något vis som den där trappan. Här har jag gjort ett collage av foten. Så jag har gjort dem svartvita och då tycker jag man fick fram en sorts. Det är nästan som att bygga en modell. Det är nästan som det var en trämodell. Jag tycker att de har trappan. Jag har blivit tillfrågad
jag vill åka dit och renovera. Och det har jag sagt nej till. Dels jag tror att de trodde att jag var rik och kanske kunde sponsra en sådan verksamhet, men det är jag faktiskt inte, och jag är också en skröplig man som fyller 81. Jag kan inte både bära sten och kanonkul. Men när jag besökte slavfacket så var ju åsikterna väldigt olika. En del tyckte att man skulle spränga fortet i luften. Idag är det ju ett väldigt värdsätt museum. Det fanns också olika tankar om vem som är välkommen. En del ville utöva ett slav mot varje europé som besökte fortet. Andra tyckte att det här var en helig plats. Och att inte vita människor skulle ha tillträde till den. Det är ju identitetspolitik kan man säga i dess renaste form. Det är lite skrämmande på sitt sätt, för det blir ju en omvänd rasism. Om man säger att vita inte är välkomna, det blir ju en slags omvänd uppmärksamhet. Men sen tycker inte jag att man ska spränga historiska minnen, även om de har inneburit. Man har inte sprängt Colosseum till exempel. I Colosseum så har vi där mördades 500 000 slavar under loppet av 350 år. Det är ju ganska för att hålla folket på bra humör. Det har målat hit lite personer som kastas ut i förtid. Och det finns de som tycker att det där inte alls var hemma i den här utställningen, för det är inte samma till. Det handlar ju inte om min släkt, utan det går utanför det. Men jag tyckte att det är en slaverisymbol som har blivit ett berömt turistminne som just... Det är ingen som säger att man borde spränga det. Och sen, ja men sen tänker jag att ett annat spår som liksom tar upp i det pedagogiska materialet är att slaveri fortfarande existerar. Ja. Människor arbetar utan lön. Det finns trafficking i barn som hålls fångna. Och vi gör också mentalt förklarade institutioner, kan utöva institutionell rasism. Alltså det finns många andra former av slaveri. Så den här utställningen möjliggör ju också en bredare diskussion. Om vad är det man är. Tycker jag också att sakerna, jag tycker om de här verken, de är ju också en slags kontemplationsobjekt kan man säga, där man kan förmodligen få alla möjliga tankar om man ställer sig och tittar på en av de här pjäserna under rätt lång stund. Så kan man få fantasi om man har möjliga tidsresor, andra galaxer. Målat dit mig själv som personer man ser bakom som står och tittar och grubblar in i bilden för att liksom på något vis öka inlevelsen i bilden. Så det här är för mig en illustration av grubblerier. Kan jag som vit man född av vita föräldrar ägna mig åt den här frågan? Och mitt svar är ju ja, men jag menar någon annan kan svara nej. De här som tyckte att inte vita skulle besöka slavstationen, de kanske skulle svara nej. Men det har varit en fråga som är väldigt underlig, brännbar och svår att få tag i.